Jag är inte riktigt här än, så du vet. Riktigt vad här var då? Mer, utan du själv just nu. Jaha. Jag kommer. Jag drar igång. Du ska inte, du är inte på väg att ta på dig någon clownkostym eller sånt där nu då, så att... Nej, vänta. Nej. Nu är det Andrea som sitter med headsetet på här, och nu kör vi, ska vi visa upp lite Until Dawn, Rush of Blood. Nu spelar jag vanlig Until Dawn. Nej, det har jag nog inte. Jag kan säga att det här har inte så mycket med det att göra. Okej. Nej. Nej. Jag har inte. You can't put this off forever. Into the heart. Ser jag lika dum ut som dig när jag spelar? Antagligen så ser du mer dum ut. Okej. Jag tror det. Det skulle jag säga. För det är någonting som vi faktiskt kan säga, att vi kan få med oss, att det är väldigt underhållande att spela PlayStation VR. Men det är väldigt underhållande att titta på någon som spelar PlayStation VR också. Och det finns ju en anledning till varför du är den som spelar just nu. Någon har inte borta tänderna. Nej. Det är ju det att jag fixar inte riktigt såna här. Den här sortens spel. Nej. Alltså raid shooters. Jag tycker raid shooters är läskiga. Så nu direkt är kalibrering borta. Det blir den bästa situationen. Till exempel att skjuta de här fåglarna. Ja. Hur kommer det? Jag tror inte vi har nämnt det tidigare i någon skickligt. Men du sitter ju med hörlurar. Mm. Det följer ju med ett par hörlurar då som faktiskt, man kan ju välja att inte ha hörlurarna och sitta och spela med tv-ljudet. Precis. Men det har ju vi förstått att... Ja, nu åker jag fanga den där rackaren. Tjena. Kommer du inte ihåg den där? Nej, den här har inte jag spelat. Nej, du har inte gjort det. Nej, okej. Nu är kalibreringen magisk. Ja, man får någon slags, typ, vad heter han, i Fantastiska Fyra? Typ sådana armar. Mr. Fantastic? Ja, så han heter det. Ja. Oj, det är någonting som äter för mig. Är det? Är det snögubbe det där? Ja, jag tror inte den som äter för mig. Nej. Är det lite jobbigt just nu? Ja, är det jobbigt för att det är äckliga kvinnor, eller är det jobbigt för att du har gummiarmar? Det är jobbigt att kalibreringen är helt off. Ja. Jag kan inte skydda mig i allvar, känns det som. Nej. Och så. Lite magont där. Kul grej! Det där har inte jag sett för. Okay. Det du såg nu, det är ju en scen från Until Dawn. Spel. Det som händer där till vänster. Aha. Ja. Det är lite häftigt. Ja, jag vet inte om det är lyckan som ska... Är den i vägen för kameran? Nej. Det behöver du inte oroa dig för. Nej. Ja, men dina händer är i vägen för mig. Så jag syns inte riktigt. Men nu syns jag. Får jag sitta väldigt onaturligt här. Aha. Jag vet inte, jag pratar till... där hade vi en kärring igen. Ja, oj, nej. Bad boys. Ja. Just det, nu behöver jag flytta på mig här. För annars gör du illa dig, helt enkelt. Ja, får se vad jag stöter i för någonting. Ja, och nu då? Hur känns det här i magen? Ja, det suger. Oj, nej, det var kul. Jag kan få lite bonuspengar samtidigt som jag undviker döna. Okej. Okay. Och kalibreringen. Som den har korrigerat nu du är. Bra att jag inte ens kan lysa rakt fram. Utan lysa åt sidan. Åh, herregud.
Någon sån här vilda västern skjuta rakt upp i luften. Ja, kommer det stå på både mikrofon och dator. Ja, det... Vill jag bara tillägga. Kristoffer Lindberg. Oh. Vad har du besett nu? Mest frustrerad. Den är inverterad, titta. Okej. Jag svänger höger, den drar till vänster. Ja. Men nu registrerar det på hemma. Jo, jag ser. Ja. Men då, det betyder ju bara att det blir svårare. Och inte så svårt för dig. Eller lätt menar jag. För det ska ju inte vara här i Rörtoppland. Uppenbarligen. Nu kommer den här andra vägen. När jag såg de andra spela så tog de... Ja, just det. Det här är en ny väg. Nu är det utforskat. Outforskat område här. Jag tycker inte om det går så. Få kramp i armarna redan nu. Jag tycker inte kul när det går så här sakta. Ja, men det där har vi lärt oss att vi inte ska göra. Inte titta dit ljudet är. Nej, alltså. Nej, för då är det någonting skit som händer när man tittar tillbaka sen. Jag tycker det är jättejobbigt. Nu kommer man till samma ställe. Just det. Du är med, va? Du är med. Ja. Minns du? Ja, jag minns. Ja. Hur är det med kontrollen? Är den inventerad fortfarande? Ja. Nu, och så vänder vi oss tillbaka. Jag visste att den skulle komma över det ändå. Lite spak alltså. Vad ska vi se? Nu har du kontroller som inte är helt under. Kommer du fixa det? Tveksamt. Alltså. Så är det bara skjuter. Get away! Mina armar. Ja, dog jag. Alltså det är frustrerande. Gummiarmarna all over the place. Precis. Vänta, nu ska vi se vad options knappen. Här ska vi se om vi kan kalibrera lite grann. Du vill ta det här? Ja. Alltså, det är inte mina riktiga armar, mina virtual reality. Han ska vara under verkligen. Men fortfarande inte. Det är det. Nu funkar det, va? Ja. Ja. Ta det där. Jag kommer upp in här quickigt nu. Oh. Jag har aldrig smattat så mycket på en handkontroll som nu. Man behöver tänka på att hålla dem, va? Ja, precis. Det är som man blir rätt ivriga. Mm. Det tar ju så jäkla mycket. Det är så att hans huvud borta, man stillar. Så, nu ska vi se om du kan byta vapen här nu, eller? Ja, där, va? Det är lite kraftfullare där, eller? Ja, minns jag. Ja. Okej, nu är du på utforskande. Ja, det här har inte vi sett tidigare. Så nej. Nu känner jag mig inte lika tuff längre. Oj, avslåga en hållbössa. Ja, ja. Och en cowboypistol. Och så går det sakta in. Så det här är kul. Ah. Var det en metskott där borta?
som man missar såklart. Och de här förbannade grisarna. Ja, det är en hel del grisar. Ja. Har det varit tidigare också? Inte så himla till. Det kallar det. Ja. Som sagt, återigen, vi spelar då med en DualShock controller. Ja men, en gris då. Vilket vi kanske, ja, det är inte det optimala. Ja, men rätt svår om igen. Oh, nej. Oj. Ja, men det försvann något där. Jaha, vad ska jag nu? Vad ska jag göra? Ja, det gör vi. Folk kanske undrar, varför skjuter du på saker och ting? Men allt som är som måltavlor ger poäng. Precis. Jag tycker det är jobbigt. Yes. Jag tycker det är skitjobbigt nu. Det är oroväckande tyst, ja. Så att säga. Jag knuggar ögonen lite, jag behöver göra det. Okej. Känner jag. Gud. Jag har fått någon skit i dem. Nej men sluta nu, jag kan inte ens lysa dit en bil. Jag vill inte titta på TV nu. Det här känns ju inte helt okej. Vad är mina... Och vad länge sedan jag såg insidan av min keps. Varför står de still för? Jag vet inte. Vad konstigt att hålla det här. Nu försvann de. Ja. Vad sa du? Titta! Åh, det känns lite oerhört. Jag orkar inte mer här längre. Jag orkar inte. Åh, vänta, jag måste. Som sagt. Och för er skull så har vi, det kan jag också tillägga, vi har ju ganska ljust där i rummet nu som ni ser. Mm. Och det är för att ni ska ha en möjlighet att se oss. När det har varit event och sådana saker, det har varit mörka rum, så det ska ju, ju mörkare desto bättre är det nog för PSVR att fungera. I alla fall den känslan jag har fått. Mm. Hur känns det nu då? Man känns sig som en verkligen konstig gymnast. Så här. Alltså, det vill man inte göra som jag säger. Alltså. Kom igen. Ska jag hålla så här? Rakt upp. Mm, testa det. Nej. Ja, vi gör helt enkelt så här. Att vi fortsätter kalibrera och spela lite mera Until Dawn, Rush of Blood i vår ensamhet. Mm. Så kommer ni få se mera spel sen i den här quick tip-bonansan vi har idag. Tja!